Ja. Hei tid, så det atter her vi har nødt om parste av Gjerstamal. Og vi så hjertelig velkommen til hesa sending. Og Gjerstamal til som alltid et prat mellom på Færøy og med Kjølvan, Daniel Adol Jakobsen. Og tjåken har vi eisen Anja Hansen som stender for det tekniske opptøket og redigering. Så jeg ferdig en som over å spyrja på hva ligger av hans hjärsta. Ja, det var i morgon till jag tror jag vaknade. Ta kom het her framför mig. Det vers i Jeremia 6:16 och där jag var så säger Herren, stand vid vägen här och hitcha efter, spyrje om mina gamla götor, spyrje kvar löjen ligger till ett gåva och gentjäna, så skulle det finna salen till kvöjlo. Og dette løyte som mine hoksaner helt fram til Rambrau kapittel 12, på en av veien, og dette verset endar og synder trist, kan man godt säga. Men de svære og henne vil jeg ikke genka, altså. De som Jeremias taler til, de vil ikke genka til gåtene som la til det gå. Og jeg hokser om det at så kjøttet ikke akkom, ikke vilja genka lajene til et gåva. Så tog jeg at vi tar jo det gamla haltetjokkene strøyes vi som alltid gjør. Så når innvendinger imot det tog jeg at vi genka til laj Herren vil. Men jeg ble så det lykka for jeg hokse om at det laj som vi tar finnes jeg genka jo tann at Rambrau sier til i kapittel 12, sier så løs at jeg amene til kontorprøver vi miskom gods, jeg bærer fram likam tikkere som livande høyla, gode damlet offer. Dette antallige godsterskan tikkere, og bærer til knisje som henter alt. Nei, vi omskapt, vi ender noen sinnes tikkere, så til kunne røyne hva vilje gods gjør, litt gåa, damlige og fullkomna. Og her sørger vi at her kunne vi minne oss at Jesus tjekke løyene til det gåa for okkom. Da måtte han bære han likam tja seg fram som et livande høylagt, og gode damlet offer. Et likam som han heier var syndafrøyt. Men han ble akkur løyker fyrir vi her som syndafrøy likam jeg vet at det offret som kunne teka bort og synd hamsen. Så her ikke mer synd som trobeløyken til mennesken for at komme kjenne Jesus og være frelst av hos nei og være gautikjen av god, ja. Men så klätte det med sån här jag också med till kvar så lajen och vi vet färra att vi skulle finna lajen till det gåva. Jo, det är samma lajen. Då är detta verset minner och att vi skulle bära fram likam okkara som livande höjla gode damlet offer. Det vill säga att god teker ösni okkara likam att Jesus över ransa och kom från alla synd. Och kvoi kan han gå tillka att det offer som Jesus bär fram kunde ösne göra okkara likam som han säger här, vi miskom gods att bära fram likam tyckare som livande höjla godet om offer. Jo, vi miskom gods var Jesus. Han var han som fick det väck som la i mittlen okkom och god. Eller fikk det vekk som i okkara natur og i leie møvleikene. Fyrir jeg kom i samband med god. Og nå sier han selv her at det okkara antallige godstyrskan jeg bærer fram likam okkara som livande og høylagt gode damlet offer. Vi husker om det her, og jeg har husker om det øyne i morgen, og øyne nå, vet du, kom ut om middag. Hvordan underfullt det at øye et likam som kan bæres fram som et offer
til et livande god, til det livande, det heilagt, og til god til damlet offer. Det tendrar i øy med disse gledene, som finnes, så bare finnes det i honom, tog henta ner gleden, eller henta megen, kan vi säga, som hever gjørst okkur til godsbød. Hon vil hava okkur a bera lika med fram, og ikkje bera okkur alt som hent alt. Og det minner okkur akkur som vi var fyrr, eller at han har synden var kommet inn i heimen, så var menneskene jo dalka syndene, og har lagt til å være til for god som det var atla til. Og han sier her at vi er omskapt vi enten ut av sinnes okkara, så vi kan røyna hva vilje gods et gauva og damlig og fullkomna. Og jeg husker om dette her, og i ljøsen av tog som ligger for framman, jeg vita til at vi gengarna løy, som her vil nevnt, at røyna hva vilje gods og til det gauva, og til det damlige, og til fullkomna. Og så sier han i 3 ørende, at vi nøyen i mer given, sier vi øyne på en tykker, at han må ikke hoksa hakre, enn han øyre hoksa, men hoksa vi vursdag med, alt etter som god, vi bort øyne hver mal hans er trygg. Og til dette som jeg nå vil få Daniel kanskje at svære sitter på, og han vil halta fram. Ja, det er avhåverst vi går svaret. Det taler alltid av nødtjon. Ja. Men det er også at jeg har tått seg om det her, at det er naturlig å gjøre, det vil ikke. Nei, det vil ikke. Akkurat som vi låser jeg, Jeremias, ja. Men det vil det ikke. Nei, det vil det ikke. Og det er det naturlige likamtjåk som vil det. Men så er det her samme spillet, i midten til innere mennesker, og til ytre mennesker. Ja. Og så er det her avheidende fra gode, som altså, hvor skulle vi bære fram likam okkara? Det tog at hadde vi vån vi, hadde det som det omkvarve sier og gjør, så vi er oppvaksen nå, eller det tog at vi annars får ringa samviske, eller det kunne være så øyla nekvar imiskar årsøkjer her, men ikke at han kan brukast her. Han sier her at i anvendt til prøver vi miskunngods. At det er motivet, det er drivkraften til miskunngods som gjør at vi vilja bjøa okra likam fram. Og han sier som livande heila gode domlet offer. Og ta vi komma til offer. Ta det et eller annet som må frasiast. Fyre at kunne gjøre dette her som god vil ha kunne gjøre. Og her det at det stender å tjåken og ofte. Men gjøre vi som han sier her. At vi ut fra miskunngods, tog som tar lærersvennerne satt i eisene i nok tullig i apostelsøvn, at vi kunne jo ikke lete være vi at tale om det som vi da ser hørste. Altså, ta det kommer her til, at det er miskunngods som virkelig ser dere gang, som blir drivkraften ut, ta blir det til sikning. Det blir damle for gode, men det blir eisende sikning 4 åndere. Og dette her er galtende for dere. Altså, vi har så avfætlige nekvar imiskar tjenester, alt ettersom vi er imisk mennesker til. Jeg er ikke Paul, det har vi nevnt flere fra før, og Paul er ikke jeg, og kvarsen av dere er Anja. Og nå sitter vi her, tror jeg, som et team, og vi mot alt tror jeg til, for at dette skal det gjøre. Og at han for dette er atre andre mennesker, som gjør dette her møvelet. Og hvis ikke en offervilje som vil båren fram av at man måtte være av miskunngods, drive verskja, så vil det, og nesten sagt i beste fall ikke, og i verste fall, så vil det akkurat innantømt, religiøst, som ikke sikner mennesker, men faktisk støyter langt borte.
Ja. Hade det första som kom till mig nu att du läsa det. Det är sammanhängande. Ja, men det första för jag hörde det och ta fäste sig i mig att en säger en tal och en lika med neutralt. Och det har det alltid varit. Tog att det som var leje lika med var till att armen i någon Evo fick henne ösne till Ivetala Adam till att täcka av till frukt som god har sagt henne skulle det inte nämna. Ja, så annars så hände det som skriva stänterna. Alltså blev det. Ja, jag tycker man kan säga att det var neutralt intill till lötna. Ja. Det tar kom det under herradöme som Ja, nettopp, ja. Som det inte yngste. Men så säger det sån här att ta ordna Jesus av Golgata krosset, där vi tog emot i honom som åkara frälsare, att ta kom han in att vara han som rådde ju lika med åkara. Och tog kunde han säga till att hetta hese limener som du såg vi täva och hetta kände jag som lika med det är så självvån efter allt. Det som anpå kvar släpper att bruka det. Akkurat, ja. Alltså, och en första som åtte det var god och det var så säger han är dagligt samfället vid dig men det brett samfället vid han tar ju i armen snitt det jag fick dig att göra till att jag tagit så öliga av skiltet att täcka av en frukt. Men god är sagt det så händer det som inte må hända men det hände och ta hände det att ta i han så ta sig Adam och Eva om det här vad var hänt. Jag kvar lät det kom vita. Jag vill skräcka och du var närtjena och rent jag fjälla sig vid blöven och så där. Och så kom sannolikheten fram att och östen till som ligger till männen är alltid till så läxan till måntet. Och nämnde det här att Adam skiltade på Eva att det var hon som är inte annat inte jag va. Och så tänkte jag i morgon och på att säga om du fått hjälpen som akkurat koner är för i akon som är män. Att nu är hon slett inte den hjälp som går till skaptarna till mig. Och här står så Adam skamfotlar hon och Herren måste lycka det ut ur eten sa här. Och allt blev så tröttant och strävigt så att han kommer tjock någon stegen för att det var ären. Ja, akkurat, ja. Ja, nu snackar vi vanliga orden om att det är. Ja. Tog alltid är så underfullt att bara huxa till att du häver en likan som är neutralt och så självån som att det är en makt som färda att loja sig som är önt, att det är en meje som har bara gått att lätt och getta likan. Men bøyna vi så tann vägen kom in i likam fra gode, så var ju två trottor till att halta gärnas ju mot antan och antan mot haltan och Heseberg standa kvar störnen möte. Det för jag vet inte skulle göra som lit vilja som läser va. Galatabraun. Ja, Galatabraun, ja. Så. Ja. Och det är det som jag också om att nu vet inte hur så näck att ha en som för att söka detta och höra i årene om det är näkrant i ett tid näkrant i hava verkligen just det kom grått. Hur underfullt är det han som kommer in i lovtyckare färdigkunna bära lika med fram. Så nu kallar han det livande, han kallar det höjlagt, han kallar det för ett gott damligt offer. Så heter antaliga gosterskan tyckare. Jag har alltid haft det här. Jag har haft det att hålltäcka min hova. Alltså, det var en verelöjke. Att Jesus säger just att han överligt. Eller just att till en verelöjka. Som jag skulle bruka. Som jag skulle tacka till mig. Som jag skulle handla på. Så tjeck jag löjena till det gåva. Och ofta när jag har hört människor sagt för mig att du tar sig bara om det gåva.
Og jeg tog ikke finne nækka annen dag av og i tog, som god til å gjøre det i morgen og likam. Sant? Til Rambrevet 5 sier det rett og slett at trygg hva vi tog inn og fri ved god. Vi har akkurat Jesus Kristus. Og vi har noen her, da finnes ikke etgang til disse nøye som vi stand i. Og vi røvsakene av veien og dårgods. Ikke bare at vi røvsakene av trangten og vi. Så vi vet at trangten virker tål. Og tålet virker rønt sinne. Og det rønt sinne virker veien. Og så sier han til kærlighet og gods er uttalt til å gjøre noe vi holder antannen som giver noe ned. Så her 5 versene, det har hjulpet meg å møte en jeg i min antallige liv. Helt fra det første av, og jeg lærte det uten det. Ja. Det er akkurat det her, altså, som Jan Essen, som kommer fram, og som du sier, det er at det her vi, altså, det antallige, alltså tror jag vi har ofta linte till att byta det antalliga upp och det antalliga till här vi år att göra ganska tonelike och sang och så som inte kan sort han gruppeligt men som är nejot och så med det som vi just handalet smuja ett annat gräva eller vad det ska vara vaska och så vidare att det är hade tumlet hade inte andals då men vi har så här kombinationen av att ta det som kanske för vaska väsne och samkombyggningen kvart är det som ger det att gesta men alltså det är ju ett tumlet arbete som man gör det annars truvas vi inte men hur ska akkurat du göra det kanske du ankar också tankarna kvant gör det 4 och gör det 4 människor bära så kan man bli tröttare att det är snägt andra dömer som du tog bara akkurat att döma här men gör man det av hjärta för herrarna så blir det helt annan bild då. Och ta knappt att det här tymliga som vi gör. Nu det andalet. Vad så som meningsregler brukar Herren ta i han fredsrockna. Det heter lite tankarna samar till tidsbrev kapitel 3. Ta han här och han säger här i vers 3 till ösne vit var och ena för skilaleis. Elojen viltfärande träder under mankon imskon kyrnton och liston och vi levde i anskap i övont var det här och kost anna. Men så hände näka. Och det är det 4 verset. Men ta i gaska gods frälsarockara och kärlöjde hansara till människorna var åpenbära. Här är inte undantidigt. Frälste han okkom ikke for rettvis versk vi tatt det gjørst, men etter miskon så inn her kommer datter, vi beger, altså fyrre, beger enterføringar og beger enternutjanar i høyre andan, som han ryklig uttalt i vrakken ved Jesus Kristus frelser okkara, så vi rettvis gjør vi nå i hans skuld og i vevn, være arvingar til evet lov, og det troverst år, om hetta vi lea til skal vittna vi kraft, så de som kommet til trygg var god, kunne letja seg etter å gjøre gavversk. Hetta mennesken noen godt og gagligt. Vi husker nettopp om hessa røntsannene. Han rønt seg okkom fra øtlenhiden som vi løs som vi og gjør okkom til nødt mennesker. Vi einom beie som fattig okkom av nødt. Och så hese her i flertal att vi vill enternutja det fra det alltså det är en avhaltande enternutjan som för fram tog att det är så kött att vi glömma rönsanerna från en gamla synden okkara och tar vi glömma det så haltar vi till att så är vi där lagt så kommer vi bruka små men så kommer det in vi bæger enternutjanar oi heilig antanon. Som han ryklig hadde komma. Han ryklig uttalt i vraken ved Jesus Kristus frelser okkara. Så vi rettforstørte vi nøy hans og skulle vevn ved arvingar til avtløy. At det er et tøyer lest og til alt
kunne säga tog att det är inte vi tog att göra det är en virksom kraft som helt med röjna. Ja. Så och det där jag ska löjva dessa krafterna att halta mot sinne rönt. Så att jag kan som skrivas ständer här säga vi människor heter det trovärt år och han säger vi med om detta vill jag att du ska vittna vid kraft så det som är kommit till sig och god kunna lägga sig efter. Det som det är skapt till av liv och alltså. Så Att göra gåväsk. ja. Det säger han ösning här i Efesos brev och kapitel 2 och vers 8 och 12 att det är nöjer vi frälst och det vi trygg till inte och självon det gav av Guds inte av verskon så inte ska rösa sig här tog vi det små i hansara alltså skapt och i Kristi Jesu till gåvor som går fram och undan lagt röja ska livet hem och så jag gåversk och fram och undan lagt röja ja, kvar kan det kan bara godgöra. Ja, alltså atlanen är från Guds söjo är så perfekt att vi säger ja men detta kanske är det och att är så och så. Men han säger jag har rensat det. Han har rensat mig och han hällde mera söjn och vi laste mina skoltar tänkt och sa han har rensat mig. Att det är så pojpe som det kan det vara. Akkurat att det är. Så här. Ja. Jag kom tankar om en vinkammar. För nekon annars en känns vid inte. Han är kanske en 8-12 år yngre än det. Och men han levde att han har själv allmänt vittna om det här. Han levde ett liv som var nästan från Batnia och som var öjliga längt ute vill det vi sagt i det. Eisne. Och lite skolagång och nekve kjeiligt liv och han alltså han ja det var man kan säga han var hopplösare. Och men så för han så kommer samma vi en agent som kommer ur en tryggvande hemma. Och de får sig band samman. Och han är stadigvæk her, så det var det ikke eller landet, så var det ikke samme med. Men så hendte det her for han, at han hadde lengt at du tog inn, han 30 år eller mer at du tog inn, ja. Mer enn det, vel mer enn det. For han kommer samband vi til Mahavir Injamor råkner vi, altså av fellesskapene. Og det er så mye lenge siden at det var ikke i Førjon. Han måtte til Island, så. Og her vil han presentere av beina veien for at han ikke klarer det selv, at han må ha en hakre makt til det, som jeg sier det, og i sånne punktene. Og til vakte han opp. Og han kommer alltid til førje, så vil han slippe møtt, og ta kommer til sammen etter. Og han kommer og møtt, og han vil ha hver møtt i langere tog. Og så en felles møte, så fyrer han fram og ikke ble frelster. Og tar bier vi noen, og sammen vi noen, og fyrer noen. Men han kjenner stadigvæk at det er akkurat overløst. Men det var ikke landet. Det var bare 1-2 dager at han så kommer han som var sviamamma til han sier. Og tar Bibelen fram og tar fra bier sammen. Og ta hände ett under. Ta hände ett under innan ojonen så att han blev fullkomliga löster från alla tog som han har bunden av. Lika inte till lötna. Och det blev en fullkomlig bröjting vi som mannen. Och sen blev det så gift och det var året vi samkom kunde gifta så hade vi politimyndigheten här och en av oss här som ja nu längst är pensionerad men han var så giftet det ja. Och han säger så några år eisne. Han måste säga till att han har inte upplevt liknande för. Tog att hesten här har varit så ofta av politisten. Han är som politister så ofta nöjt att teacher av honom. Ja. Ja, det är inte men det här är det som han tossar om här och i Titus. Att han men tar ganska Guds frälsar och kärlek hans till människorna var uppenbara.
Og dette blir eisende personligt, ta frelst han okko. Ja. Ikke for at du sversker videre gjørst, men etter miskunnsynet, vi bæger enderføyngar, ja. Og til det som at det er bæger av enderføyng, vi takker det først, til det som er det eneste som kan brøyta et menneske, som kan løse et menneske innanfra, og så kommer livet fram etter, ja. Og hva er det for en kraft som så helder dere oppe og helder dere gengad, ja? Jo, det er den samme kærlekskraften som møtte dere ta, og hette endeføringar bæge kom til dere, og tog at menneskenslige, så har vi ofte lintet til å sette det opp i punkt og regler og tog stil til et eller annet, du vet det. Men Gud kører ut fra at han driver oss fram vi sine kærlekskrafter og hvordan vi har et endernutjende bæ og i hele andene. Jo, det vi i heimen enn, og vi ble avsket av heimen og i heimen. Og eist innan ur oss selv ble det eist avsket. Hva er oppskriften til å komme videre? Jo, til at det her, et endernutjende bæ av Guds kærleika, som alle tøyene leder dere virksomt og leder dere vite til at vi rettvis, at vi god tidsen, at vi god nok, og tøysler vi halt av og ikke stekke opp. Hatt det nok et firebrikte og godspadna løyve som ekkelig misskilt, som at ta jo i nekka henter inn i løyvåkara, og vi svitja, akkurat tjonafellava, etla vi svitja, og i tog som vi åtta over trygg. Ja, så halta vi til, etla halta mennesker til, så Kjerstan som har, nu i færen, og jeg kom jo akkurat inn av firma. Men det du leser, og det var nettopp i jar, og en person, og vil gjerne snakka med, og jeg må si til han bare akkurat som at jeg vil lykke gav i han, lykke søgjene i han for fra sine kone og bøttene. Og jeg vet ikke, øsne, kone hans og foreldre henne, jeg vet ikke, alle sier menneskene som var involveret i dette, og jeg opplevde noe som jeg ikke kunne oppleve hvis jeg ikke har gjort det. Det minnes han den dagen vi ikke foreldrene ikke har kvalden, og hun så finner seg et arbeid, og hun var til han som hadde og bor seg foreldrene. Og så sitter vi her og prater, og så kommer hun, og så ble det en løte. Altså, jeg må bare si til at jeg mest bare gøsker til alt, og lykke mye hva det var hendt. Altså, det var en sånn balsam i familiene. Og så opplevde jeg til at hesen personen som kom til mig, at de var akkurat lykke gav i han, og i det som det var æren, og selvvande så var det tøk til Øystein at hjelpe til ved at alt kommer velfyr i løyven. Ja? Og så kommer han og vidtja med, og så vil han ha grøye av noen tingene, og jeg har omkant til å se hente kapitlen som nå får jeg nevne før, som noe godt, samtidig som det så øyelig ekvisitt å lese. Og det satt kapitlet satt av Grittbra. Og han ble akkurat som 24 med disse kapitlen. Du måste lese han også i samband vi til som i første kapitlet i satt av Grittbra, og var en kapitlet og 3 kapittel, 4 kapittel, 5 kapittel. Allt det skärman hängande, inte till lucka som gånger ut och i näka här och i satta kapitlet som otroliga öst tryckvand i uppleva. Och jag ska bara läsa Luisens ord här till från första versen. Och han säger att här att som tar i arbeid sammen vi tikkon, arbeid amene vi tikkon til å øsne, at han må ikke være til åndsjes til å tidse med den egen gods. Det så øyelig kjøtt at han ble til åndsjes, men fra Guds søye,
blev det ankat till anches av vid att det mot något. Att det som vi tar bort fram Arne till ta präkvat det. Att god bröjts inte och hans är verk och jag inte föringar och inte något annat verk bröjts heller inte. Det näka som alla dina körer. Och ta i hesen personen har det här. Du nämnde det här hur han bröjts alltså ner som inte är fänka vad det dreier sig om. Och det är akkurat det samma. Alltså, att det var nekva gott att trycka. Och jag var ett ösnet att jag helt detta fram. Ja, människor har sagt, ja, du bagatelliserar sint. Du fär människor att livet sint. Och jag kan bara svära vägna mig själva. Det enaste som fär med att livet sint är det att jag fokuserar på sint. Akkurat, ja. Och det enaste som fär med att livet Anke kan se han är syndafrier, så långt som vi är här som lika med någon. Det enaste som får synden att vinna och mun och löjve, det är nødja løyve. Ja. Det er løyve som god gjør vi sin enterføying, og nødjaner. Så han snackar ikke om det at jeg visste til nå stender rundt i her, så først hatta. Nei. Hatt det gamla systemet. Det gamla systemet, at du skal standa rundt, og så skal få av det suttja, hvordan det er og vujar. Hatt det tjänast av dig, Jans. Ja. Sant? Avgjørst, ja. Og tog ble dette så utroligt. Jeg vet ikke hvor jeg anker til at du har kopplet satt et kapittel opp i hina antena som framme for det. Det gonger opp i oss. Og vi har ikke stått for en øy til han nå akkurat. Men les du Bibelen. Les 17 Korinthbrev 8, 2, 3, 4, 5. Og så hender kapitlen i ljøsene av tog som kommer her. Du først at du tar brøytet til. Og tar brøytet til innføre tøymon som strøyast og til de kjenner og især hetta. Hvordan skal det bjergast? Til å bjerga. Så god til å bjerga som kommet til trygg. Og så sier han i ørenverset, han sier jo, altså til de som har tidlig mot nøye gods. Det må ikke være til åndsjes til de tidlig mot gods. Han sier jo, at tar det tøy som mer takna i spødhardige til, og frelse dagen kommer til hjelper, og når frelse dagen, han nu. Han alltid nu. Ja, alltid. Han kan ångkant være, nei, ta vet han, og ta fikk du hatt av kattle, og nu får samtidig ut at du er lei møvlagen her. Nei, det kan det ikke være til. Vi standa midt i en heime, som fotler av hæsson, og God sier at frelsedæveren lealier, tog han nu. Han nu. Altså, suttja, hentan mannen teker mot tog som var en vereløytjans av løyve. Altså, tillegna seg det. Og i hoksannene. Og i sandføringene. At han var gynt og det var altså trekt og trangt og alt. Han ikke rikket, ja. Og så sier han et vers som taler i største mån. Vi og ånkan hatt til å ha støyt, for jeg tjener som skal være last. Hoksa der til, hvis jeg nå får inn ved lovene, godt seila og lov, og sier til en øyke om det til ånkan sjans. Ta var det et lastøyt. Ja. For hente person, ja. Da er praktikker vi leser. Det er praktisk verk, antallig verk som, jeg skal ikke alltid si at det er godt, så praktisk, eller hva man skal si. Men alt var det, altså, ta i handkjørnek det utrolig praktisk. Effektivt. Og praktisk, altså. Er det sant? Jo, helt sikkert. Annars har jeg ikke mulig å være til at trives og gi sånn her gava. Nei, det er bare, altså, Guds praktiske sanser. Ja. Han er fullkomlig motsatt okkara praktiske sanser, ja. Tui vit vil jeg si at du måst. Hef du gjørst hetta, så måst du gjøre eita. Ja. Og for det lykkes skøyt etterpå her nå. Nå var vi nere, og forresten, vi møttes luftavn her. Jeg fikk akkurat lykka vinkalt hver annan og røpt hver annan.
Men vi var nere några dagar. Och så vi leja inte bil så vi brukte taxabilar. Ja. Och det var allt alla tar chaufförerna en 4-5 det var ingen av dem var den ja. Nej. Och det var de flesta satt nästan inte. Nej. Onkel pratade sinter, men så är det siste som vi kallade vi ja. Ja. Han var så om medalja pratingar sammen. Och jag så fortäller ju så till att vi kan vi det just nu så men så fortalte de för att vi var akkurat kom av en möte. Vi var möte i Hillsong dottern och sonen kände, pappa sonen. Och det stod utanför här men det var inte något samkomma till Hillsong här i Köpenhamn till halta möte i en hotell ja. Ja. Så det sa inte samkomsligt ut på något sätt han kunde inte räkna ut vad vi hade varit eller något. Så säger vi att vi kommer från en samkom i Färjön och att vi hade varit möte här ja. Ja. Och tar han pratar gå alla så begynner han att ta han muslima. Ja. Och det blev också en samprat, faktiskt en samprat. Så säger han med och han slår i ängst han inte själv väl angst så att man bor 30 år i Danmark. Ja. Så slår han i ängst och pekar upp och tar sig om Seven Skies och jag visste inte kvart jag mente vi ja. Men nu visste det är alltså islamska läran som säger att det är i himlar. Ja. Ja, förklarar han för mig ja. Och uppe ut i känta här är gott. Och så säger han att men det är bara att det är goda människorna som släpper in här. Ja? Det är inte, det släpper inte. Och det var ölla knuskast här till honom vid nere. Så säger vi han att, vet du vad? Jesus, han kan göra allt det inte gå. Nej, det tror jag inte på. Det tror jag inte på. Ja, nej, det tror jag inte på. Så, men han myndla fitter och öppen, så jag tycker att man finner ganska nöjd till att planta ett frä i nujan här. Ja, och så blev det här till att han får snacka om Jesus och att Koranen, att hon godkänner som en profet, men inte som Guds son. Och ta jag sagt det här att han kan göra en människa goda. Nej, så var det iversamt om Jesus var till, säger han. Så säger jo, till är han. Och vet du kvar han bor? Så pekar Gjerstadjan och säger, han bor här inne och inte släpper regan ut efter, säger. Och så da vi skiltes, så säger han kallar ut i lufthavnen. Det var bara inte an vi mötte till här. Så säger han att nästa för ganska så jag vill läsa i Bibeln, säger han. Ja, här är det. Ja, och så lägger han att och tog kanske läsa Koranen. Så nej, det var det jag inte säger. Men alltså, ja. Men så står det under, det är skjult av vid möta här som månen någon av religion och av vad Jesus är och vad han gör. Att han kommer in och gör det att han bröder oss, att han ger oss fra önd till gåva och till i krossverket allt talar om och var fyra är att vi som alla var önd, de är synd och mischer kunde vara gjort rättvis och vara kallade i heilöv och vara faktiskt Guds gåvebötterna. Vi tror jag Jesus Kristus. Det är så att ni har till livet som för mig. Det är samband vi tar löser Rembrandt-hallen. Att ta en god talar personligt om akkurat lika. Så ger vi honom, offrar honom mot lika. Han är ju pata. Offrar honom mot lika. Tog det så fantastiskt lyfter vissar och lyfterna det kunde inte svåra. Det flöt in och ut ett lov inne lika med. Alltså och vara och få det också som du ska allt. Och det är som för ut här och vi är som annan till mest som Herren lägger allt rättes. Det han ringte till mig och han bor i Färjön och han är inte ofta här. Nu ringer han och säger att om han kan komma så ska han kämpa bara. Det ska bara komma sig. Toy är inte uppdaterat här som är färdig nog att snacka om. Men han vi söjne nej framkallade Toy är läs året och anten gör det livande
Vi är ångan hotla avstått för att tjänastan ska vara. Och hur ser tjänastan? Nej, och i ötlån präkvar vi okkom som tjänare gods. Och i ötlån. Kan du nu ta några väck? Du gör dessa tjänastarna i för dessa muslimer. Och i ötlån präkvar till som tjänare gods. Och hur ser det ut ta? Vi är miklån tåle. Du är tålvighetsmannen. Du kunde färre bara och harsta han och sagt att det var läkta loj. Men så svagt tog tjänastarna. Ja. Och här och i trångton och i nej och i enkest och då slövon och i fänkelsen och i uppröstron och i möje nattavök och fast då. Vi rögnlöjka och vi kunskaper, vi längme och vi mildlöjka, vi höjle antanon, vi kärlöjka som ikke bäst öjt. Vi sannlöjksåre, vi kraftgods, vi rattvisvapen och beit och all på verjo. Og i og vann og i ring og Norge og gav og Norge som vittløyere og til sannøyere, som avkjenter og til velkjenter, som tar ut dødje og vitt livet til en, som tar ut å tikkdeier, men til ikke driftner, som sarkar fotler med alt og gleder, som fater, som gjør mange grøy, som til åndkjæv og til og i alt. Altså, jeg må bare si at jeg har ikke opplevd alt det her som Paulus nevner her, som han har opplevd. Men kvært og ta lukka i meg at om jeg ikke har vært ute i øtlenesen her, så kan det være at han tjeneren som vi leser om her, at jeg er i ånken til avstøyt, sier han, en ærestand. Først gjør det et eller giftka, et eller økron. Ånken til avstøyt. Så skal det ånken være et avstøyt. Og til for at tjenesten ikke skal, til tjenesten, ta och läser om dessa tjänsterna som vi tar, vi sitter här. Vad samsvärar hon vi? Gott sätt. Det är så tidsbra. Till den här nyer med tjänsterna, en fullkomna harmonier och gott sätt. Alltså, jag må bara säga att det är fullständiga stäffest, säger vi mer. Och så fortsätter han vi har skrivit här. Frukt talar vi till Korint, men och hur var skiljer i Korint? Hur var skiljer i Tajmund chatta med tryckvand här? Ta läser vi om första breven, alltså förra breven och till en rävlig skila. Ja. Men så säger han att det tid av inte trångt rum till okkom. Men vi tycker det hjärtat trångt. Hur måste det vara trångt? Det var tillståndet. Ja. Och det vill inte stacka emot det att det levde och inte sånt i 8. Det här det ligger. Ja, och eisen tycker vi att det levde som det gör det, tror det inte tog emot. Ja, nettopp, nettopp. Och så stände det här, han säger, «Gjev vi akkurat av lojka for lojka, jeg taler som til bøtmøyne, rymt jøysene til hjertetikkere». Det var fantastisk opplevelse. Hvordan med åren, altså. Det var akkurat som han fullstendig oppnøyst. Han er omkant til sitte såløys og snakka vi nærkere om det. Han taler alltid om Jesus. Men så åpner han seg og sier, jeg sier, jeg vet ikke, vær pappa tøyna, vær mamma tøyna, og jeg vet ikke i øyne. Kone tøyna, at hun bor her, da finner hun. Da ble han så rørt, og så sier han, ja, det er lykka gave med en, sier han. Selv om de eldre og de gamle refæren, det er ikke som skiller. Og hver kærløs kan gjøre det her, det er bare godt kærløs. Akkurat. Ja. Och så ända vi är ner han säger kvart är så ojämnt åk säger han. Alltså kvart är ojämnt åka. Han säger färger under ojämnt åk samma vi vantrekvante kvar fällskap över rättvis och lovlös och kvart samfälle vill jag som en misk. Och så säger han kvart samliv är mellan Kristus och Belial och kvar låt över trekvante vantrekvante. Hur kan tempel gott samordnas vi avgodar. Och så särskilt det
vi är ju tempelens livande god, som god har sagt. Det ska bygga chatten, gänga med torra. Det ska vara god torra. Det ska vara folk mot. Och så ser han bara färdigt ut för alltså, ja, men alltså, det var oj till han säger det vet dig. Ja. Jag känner, färdigt ut för skiljer till kom fra. Och jag har onka mening om hur så. Jag kan inte ha några mening om hur så. Det är inte min mening som säger näka för den ökron. Men det är mer regler god konkurrenter vill kalla. Det är en så underfotlar att han är ångkant i råaläser i samband vi och. Han är alltid lösner. Man kan lösa och om vi. Lika mycket för tillstånden är. Annars är det inte rikka. Det är inte rikka mer av värdet han som är i August nej. Jag skulle tycka det är i mitten. Hvor har gjort mest avratt, og hvor har synta mest, og så framveis. Altså. Det er så avhuggeligt at færre noja det her. Det är akkurat det. Du først ikke noita. Nej, men alltså det är det här som är ganska nog så torrförtjågna för fäder i. Ja. Det är att god är så nek örvuse en vit och i tankegång och hjärtaläge och allt det. Och vi kanske skilja det helt inte så väl tror att vi har ena biblia som hever en gamla sattmala och en nya sattmala. Ja. Och det som vi ofta inte skilja är att det kunne inte två sattmalar vara galtande i senna. Nej, det visste. Och det kommer helt klart och tydligt fram särskilt i Hebreerbrevet att Gud har tidit den gamla sattmalan borster för att sätta att han nutja i stegena. Tog gamla kunde inte brukas. Tog att vi har inte evnen i oss till att leva upp till Guds heilöve kröv som kommer fram i det gamla sattmalarna. Kvärt är det så god gör? Han gör ju till helt av färdliga för oss att han ger sig självan. Att komma som ett människa. Och som ett människa teka brottene fra hese gamla sattmalan tja ötlun heimenon. Kjolten det var jötande eller uskjensfall som omboa i okkon her. Han tekte av seg sjálva. Og her vi et punktum sett for alt det gamla. Og god hever avgjørsta, det verer ikke brøyta. Og han sier vi så sier, og så har han sett ta nutja i stegen. Det är det med brev sier och nästan, ja. Och jag huxar om att det snackar om likam. Man likam gör du Martila. Du synd offer och bränner offer allt det här lukar det inte. Men likam gör du Martil. Jesus kom likamliga och likamliga tog han synder okkara och sitt egna likam för att lösa okkom. Och så har han givit och ta nutja och kvärt är så ta nutja. Jag kanske skulle lycka tid att läsa det här ur Hebreerbrevet och jag har inte särskilt fram i kapitel 8 men är i tutja. Ja, nettopp. Och han har sagt här om Jesus att han häver i 8 Hebreerbrevet 8 kapitel 6 men nu häver han finns så mycket bättre tjänste som det är bättre sattmale han är mittlemauer fyra ein och i grundar är av bättre lyfton till heje hin fyrre alltså hin fyrre sattmalen ver olastande så har inte ver leita efter stege för öron. Så läser han vi är här att det är ju lastande år han talar till tarra ta han säger det är komma sier Herren ta jag ska göra nutjan sattmala vid hus Israels och hus Juda. Ikke sattmala som han är gjort vid fedrat herra han der er tog håndtar at leia der ut av Egyptalandet. Tui, teir var ikkje verande og i sattmala munnen, og jeg leia ikke ut der, sier Herren. Nei, hetta er sattmalen, jeg skal gjøre vi hus Israels etter teir det er, sier Herren. Jeg skal leggja lover munnar og i sinnet herra. Jeg skal skriva til herre og gjørslet herra, og jeg skal være god herra og til skal være falkmøyt. Og så sier han dette her, som jeg alltid er så fantastisk størst underfullt.
De skulle ikke lære hver nasta sin og hver bror sin og si kjenn Herren, tog de til alle kjenne meg, fra henne minsta middelen tarra til den største, tog jeg skal være årettvise tarra nøyver, og ikke langer minna synder tarra. Hetta ta nudje sottmal. Hetta ta nudje som god til gjørst. Ja. Og sett i stegen for det gamla. Men vi blir vi å henge fast ut det gamla, og råkne etter hva det du gjørst, og hva. Og verleisen han, og tar vi beveger okken her på, så det faktisk ikke monere okken og av muslim. Nei. Du tar her av vektene som tar til her til å balansere, og egentlig den balansen vi røyner få, og vi kører etter gamle sottmalen. Jeg minnes nå, og dette har vi også også om, det er kanskje ikke snett å si at det vi gjør det at ta et opp til forelsket, eller forelsket, så råa känslorna ut där, no? Och så fjärrar det. Är så och Marta fjärrar. Ja, men var öwnagt att just to. Vi att to fick lägga vi hämtan med hantarna. Så jag fjärrar att ta in. Men så tjekket opp for meg på en eller annen måte. At du skal lete kærløyken for inn uten vilja. Du må bortsette for det, at kjenslene røkker ikke. Du leter det for inn i vilja tog. Du har nærkant til å se en menneske som viljes der som Jesus. Jeg har sånn kan sett. Og jeg sa jeg 4 minutter i hånden. Jeg hadde løyen. Hvis jeg to leter kærløyken råa i viljan, eller viljen ræver, altså kærløyken ræver i viljan, så det ikke problem i å være trygg for. Og i tjonalænen det ikke problem i å være trygg for i løyven. Og heller ikke problem med kjenslene. Og heller ikke problem med kjenslene, jeg skjønner det. Du nå styrer viljen. Og det er ikke min vilje, men viljen fra god til ui til nødja menneskene styrer løyven og tjak. Og det er så mange lett med det kjenslene lykkes som jeg har. Ja, det gamle mennesker har sagt, det gamle, det er ikke så vilje sterske som du heldig det er. Jeg sier, men det er ikke min vilje, sier jeg. Det er hans vilje som er min vilje. Og det er så uppenberingar som Herren djever, akkurat som han sier i Efesbrevet kapitel 8. Paulus ber om at djeva okkom anda vurstams, og uppenberingar kunnskap om seg, altså om Herren, til at skilja vevnen, og vi vet kallar det vi, hvordan ryker et dårlig arver han seg med det høyla, og hvordan ommeter han ikke med viljen, hvordan ommeter han stor kraft han seg og okkom som trygg på, man vurste jo Kristus, han røste han opp fra deg. Og sette han ved sin høyre hånd her i himmelen. Og hver sitter her ved hånden? At som trykk på, ja, at sitter her ved hånden. Du tar akkurat støva og i Kristus. Og her først du ikke råkka. Du kan ikke kvæte og gjøre. Han sier her i 17. Korinthbrev kapitel 2, han sier Herren her og i 17. kapitlen og jeg har alltid et vers så en standande at jeg minnes og i samband vi hetta som tog kom fram han har lagt lovnar og alt det alt han gjør så fullkom, ja. Det fullkom, så. Ja. Og her sier han til at til faste grunnvattler godt stemt. 17. Korinthbrev kapitel 2 og vers 19. Altså, han tar seg om nære åren som ikke er godt. At det bort fra en vannhøylig at ta om at tåse. Det er for alltid langere godløs. Årtaret kommer et om seg som kreft. Og så sier han, det er vilt bort fra sannløkene og sier opprørsene langt og veri og brøta nye trunner til sommer. Ta faste grunnvattelig gods
stentor og hette innsikle. Herren kjenner skyn. Og hvert han som nevner navn Herrens, halte seg fra øratvis. Hatte, til å kunne halte seg fra øratvis. Til vilje Guds øytøynen, og det nødja menneskene som to stod som ut her. Ja, det var så 17 Timoteusbrev. 17 Timoteusbrev, ja. Og kapitel 2. Ja, og vers 9 har det her. Så. Ja. Og alle tøyene at du leser om det troskap Guds mot Jakob, så leser du om tilstander som ikke samsvarer vi den troskapen. Og så sier han til. Altså, hatt det men til, dette kan du ikke råkke vi. Du kan spille der innan ut av driven så lengt bort av løy, at det ikke vannfyrt der, men God sier til, ja, men så grunnvatteren brøts ikke. Nei, han brøts ikke. Enteføringen kanskje brøtes, ikke har vært enteføring. Nei, det akkurat det. Jeg husker om at her tar vi var nok tulja da vi var inne her av Titus her. Ja. Det her, du nevnte det her at mennesker kommer her til, altså nå har det gjort feil, og så oppgjør det, ja. Men det jo akkurat her, vi heter her, enda nødgjende arbeid, vi Guds kærleika kommer nok til hjelpere, det ångan til livet, det ångan til fær forvutt til at Gud ikke teker okken atter inn til sånn, at han bare ber okken vujer, altså. Han den samme, han brøydes ikke, han vikas ikke, han brøydes ikke på grunn av tog som gjør eller ikke gjør det. Først om jeg gjør rett eller skreft, han brøydes ikke, men ta og jeg gjør skreft. Ta ikke han for meg å vise sånn kærlighet og såløsende at jeg kommer rett og lei atter. Ja, og så... Om at du får kjøtt. Og alt som har vært takksom for det, og som ganske... Det er åtta vi akkurat det her som vi nu har snakket om. Halta seg, vi har fullstendig åndsje, altså. Men vi kommer omgang til alt om være nok. Nei. Det er det som vi også sier om. Altså, det er så øyne sant. Åttan om Kristus, altså. Ja, omgang til alt om være nok om selv. Nei. Det er livet vi også, altså. Han sier til at det vi lovende, det er fra lovende, for jeg skal leva for god det, sant? Så er krossfest for Kristus. Og nå det ikke langer jeg som livet, det Kristus som lever ui mer. Og livet som nå livet i trunnig av sånn godt som elsker meg, gav seg selv for meg. Så sier sørste verset i kapittel 2 i Galatbrevet. Jeg sitter ikke nøye Guds gjelte, sier han. Tog fast rett og slett lov, så Kristus dreier til åndsjes. Så det så utrolig trygt at deg hans er av opprørst, det trykker okken fullkomlige og i alle ræver. Ja, Galaterbrevet 2 forteller okken faktisk, eneste måte jeg ble lovbrådere på, at jeg er for at det låne. Så jeg vidt låne deg fra låne. Ja. Skal du begynne bønn, Paul? Vi takker til for eier for at vi tar tog innan deg, det tog innan bønn. Og vi bøtt, så vi et arvengar vi. Arvengar Guds og samarvengar Kristus her. Så løs årer til deg og i åren om Herre. Og takk for brøvene. Takk for det mye åpenbering Paulus fikk til han for her og 3 år at han møtte her av en til Damaskus. Og vi her i 3 år og fikk sånne åpenberinger om hvordan du vært øyne vi åkken høytninger. Skriva i det og sier at det ikke framkommet for det nå. Og i 3 kapittel i Efesosbrevet. Og Herre gjør til åkken som tog inn i bøtten at greve disse skattene fram som vi finner i åren og som anten livande gjør liv i åkkere. Det livande skatter, Herre. Det livande egenløyker og det livande og i alt og atler over. Han båskaper du gjør og livande. Og Paulus, han sier i Efesosbrevet 6, at vi skulle være biande i antanen for hver norren, vi skulle være biande i antanen for mer vi, sier han, at mer skulle være given årteil etter opp månen,
så vi vi kan kungjera landarmal evangeliums, og han legger at jeg for hver skuld i lunsjon at jeg skal tale om det som jeg har tale. At dette vil ha tøyn tale i det Herre, og god i himmelig, og lett han affære gjørsten i åkken øtlån, fra til gjørste okkara, og inn i gjørste aldra torra, som høyre i Jesu navn. Amen. Amen. Og vi hesen så hesen pastoren av Gjerstamal kommer at enda. Og vi tror Anja Hansen som tek seg av det tekniske, og Paul Fere, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen, vi takker for okkom. Pastor som har vært over, her jeg suttet av YouTube-kanalene til Iktus Sjønvarsp, og hesen pastoren, sammen med øren pastoren har vært fra Ondanleisen, her kommer, så vi har senter av Tjej Kristelig Kringvarsp. Så etter det beste å si, tusen takk for Jesus for.